Precis som på andra sjukhus har man på Strömsholm en blodbank ifall skadade djur behöver extra påfyllning under operationer. Men på kattsidan är det fortfarande lite skralt i förråden. Och därför är man ständigt på jakt efter nya kandidater. Nu ska vi träffa Bersan. Han kanske kan bli blodgivare hos oss. Men först måste vi se till att han är frisk. Hallå, hallå. Hade vi en katt här som skulle komma in för blodgivning? Jajamän, ni är välkomna. Så jag kommer undersöka honom och lyssna igenom och känna igenom. Och så kommer vi även ta blodprov. För att se att allting fungerar väl och vilken blodgrupp han är. Sen får han bli blodgivare hos oss. Oj, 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 vilken bjäs. Mm. Tar aldrig slut. Så där. Titta vilken jätte. Rasen Maine Coon kom ju ursprungligen från USA. Det var en myt att det var en korsning mellan katt och tvättbjörn från början. Och därför heter Maine Coon. Vad väger han? Jag tar den här. Det är som två katter. Mm. Väldigt snäll och trevlig och lugn. Mm. Det jag gör nu är att jag tittar igenom hela Bersan så att han är frisk och hel och ren. Vi ser man slutar kurra också så jag hör lungorna. Allting lätt bra. Ska vi sticka honom då, Andreas? Jajamän. Det kan vara lite svårt att hitta något kärn när man har så mycket päls i vägen. Men lite extra sprit så brukar det gå bra. Bärsam och spriten. Ja. Bärsam och spriten. Nu satt jag på den här stasen först för att få upp blodkärlet lite grann. Så ska vi se om vi kan hitta någon blod här. Om det är så att han blir blodgivare så tappar man ur halsen. Vi har små påsar, små kattpåsar som vi har och tappar från. Det var tredje månad på katt också, ja. I snitt ungefär. Mm. Och man tar ungefär 40 ml. Så ett litet plåster, det där gick ju väldigt bra. Mm. Så, men då var vi klara för idag. Mm. Då väntar vi på blodproverna, det tar en 2 veckor ungefär. Uh-huh. Så har vi av oss svaret och så bokar vi vidare efter det. Mm. Så, får du hoppa in till dig där. Sådär, tack och hej. Ja. Provresultaten visade att allt såg bra ut. Och nu är Bersan en av katterna som hjälper sina skadade och sjuka kompisar genom att vara blodgivare.